sitter här och har beslutsångest vad jag ska göra. Det här med Taiwan verkar vara skitaste. På grund av kinesiska nyåret och på grund av dåliga flygförbindelser faktiskt. Det är ju lite problematiskt där med Taiwan också. Det är inte alla som vill flyga dit. På grund av det här med Kina. Skitsamma, det får ni läsa på själva om. Ja, nu sitter jag här i alla fall i Kuala Lumpur i Chinatown. Och käka lite öl, den här 13 ringetölen, där min mat. Och ja, så här ser det ut. Han har en ful hockeyfrilla för övrigt. Och en ännu fulare tjej. Så nu är frågan här. Den 27 har jag tänkt att dra i alla fall. Då frågar jag, ska jag dra till Taiwan ändå? Trots kinesiska nyår och hela skiten. Eller ska jag dra upp på Thailand? Det är lite tråkigt och så, men... Fan, kom med förslag här nu, vart jag ska. Jag kan tänka mig det mesta. Laos, Vietnam, vad som helst. Filippinerna, hej till dig.